3. Jag vet inte riktigt. Har du någon sån där lipmoj? Ja. Jag ska flytta över spänet. Är det Arvid som kommer? Ja, så du kommer på eftermiddagen. Alltså kör han in här då hoppar jag på bordet och skottar igen. Ja, vi har hört alla kul. Nytt spö. Man stannar då. Jag har inte så mycket att bända med den här pinnen. Stanna. Det är bara han. Stanna där! Sjukt spännande det här. Är på fluga! Kom till här. Åh jävlar, vad var det enormt. Stilla. Jävla sejt. Ja, nu har frugan låtsas. Fruga! Snack! Ja, det är väl fem minst. Stack den med flugan eller? Jag sitter här i munnen. Åh, så jävligt bra! Ah, vilken grej. Jävlar, vilken galning det är. Helvetets djävulen! Mighty shit! Åh, roligt. Åh, roligt. Det kommer vatten. Ja, det är boxen. Jag kan sitta där. Nej, det är skit.